Hallå! Hjärtligt välkomna till min lektionsserie om lag om anställningsskydd. Det här är en del i ett större rättsområde som heter arbetsrätt som också inkluderar en mängd andra lagar, till exempel medbestämmandelagen och delar av diskrimineringslagen och så vidare. Men här har vi fokus på den så kallade individuella arbetsrätten som alltså gäller för mig som enskild arbetstagare i relation till min arbetsgivare i huvudsak. Sen kommer vi se att även till exempel fackföreningar och arbetsgivarorganisationer och så har betydelse, ganska stor betydelse faktiskt i vissa delar här. Men har ju ännu större betydelse för den kollektiva arbetsrätten som jag inte kommer då prata så mycket om här. Jag ska också säga att jag spelar in detta vintern 2022-2023 och vi ska inte låta oss luras av att SFS-numret på lag om anställningsskydd är 1982:80. Lagen är från 1982 men den genomgick en väldigt stor förändring under 2022 och det här är en lektionsserie som då är uppdaterad efter den senaste ändringen. Liten brasklapp ska det också slängas in för att vi vet ännu inte riktigt, eller jag vet ännu inte riktigt ska jag säga, vad som kommer hända med gällande praxis på arbetsrättens område. Finns det väldigt mycket praxis som styr vilka regler som ska gälla. Och det finns väl visst utrymme för domstol nu att göra en ny tolkning såklart när lagen har ändrats. Så vi får väl se lite grann hur det här rättsområdet utvecklas framöver. Men det här blir ett första försök i alla fall att fånga in de nya reglerna utifrån lagen i alla fall. Och ska jag säga lite grann utifrån lagens förarbete som jag har tittat i och som jag kommer väva in lite grann i vissa delar här. Om vi börjar med när lagen ska tillämpas, det är ju ett bra sätt att alltid börja när man studerar en lag och titta på i vilka situationer är den här lagen tillämplig. Och då är det så att den är tillämplig för de flesta så kallade arbetstagare. Och det begreppet ska vi jobba lite grann med nu och se vad innebär det att vara arbetstagare. Och det gäller för arbetstagare både i privat eller enskild som det heter. Och offentlig eller allmän tjänst. Privat enskild kan man ju tänka sig det privata näringslivet, företag som anställer. Så. Men det gäller också för mig till exempel, jag som jobbar på en kommunal skola. En offentlig arbetsplats. Och det här framgår av första kapitlet, nej förlåt, jag ska inte säga kapitel här för det finns inga kapitel i lag om anställningsskydd. Vi kan väl ta upp och bara för att jag då höll på att röra till det lite grann där, så tar vi upp lagen och bara väldigt snabbt scrolla lite grann så vi får se hur den är uppbyggd. Så ser vi det här att den är inte indelad i olika kapitel utan den utgår bara från paragraferna. Vilket ju då gör att man behöver inte hänvisa till kapitel här utan det räcker med paragraf. När vi scrollar lite grann här så ser vi också att väldigt många av paragraferna är uppdaterade 2022. Och det som jag sa då så är lagen från 1982. Men ja, väldigt stora delar gjordes om under 2022. Jag går tillbaka till mitt presentationsmaterial så kan vi väl hoppa in i lagen igen lite senare vid behov. Om vi då tar begreppet arbetstagare så finns det inte definierat i lagen utan det här får vi titta på då. Ja, men hur har praxis utmejslats vad det här begreppet ska innebära? Och säkert kanske finns det här också reglerat lite grann i förarbeten och sådär. Det har jag inte superbra koll på. Jag brukar använda en tabell för att illustrera det här som jag ska visa snart. Ja, precis. Praxis. Just det, innan jag går in på det jag ska säga då att motsatsen till en arbetstagare, eller rättare sagt där man ofta kan hamna i en litet sådär problem, ska den här lagen vara tillämplig i den här situationen? Det kan ofta vara kopplat till huruvida den som den eventuellt ska gälla då är arbetstagare eller uppdragstagare. Så att där tänker jag att vi ska ägna en liten stund åt att dra upp någon slags riktlinjer för gränsdragning mellan arbetstagarbegreppet och uppdragstagarbegreppet. Och det här är ingen uttömmande lista men det här är lite exempel på vad kan vara vägledande, vad kan vara liksom ledtrådar för att lista ut om lagen ska vara tillämplig. Alltså att man är arbetstagare eller om det inte ska vara tillämplig för att man är uppdragstagare. För den här lagen är då inte tillämplig på uppdragstagare. Och här har vi en tabell och vi har två kolumner här där vi har arbetstagare
i den här kolumnen och vi har uppdragstagare i den här kolumnen. Och så har vi ett antal frågor här. Och vi tar oss ganska snabbt igenom dem, så kan ju ni pausa och gå tillbaka och så om ni vill. Första frågan är det en fysisk eller juridisk person? Och där är det så att en arbetstagare kan bara vara fysisk person. Så en juridisk person, alltså ett företag till exempel, kan inte vara en arbetstagare. Däremot så kan en juridisk person vara uppdragstagare. Så att, men också kan också vara fysisk såklart. Så att här kan man väl få en första sådär grej då, att är det en juridisk person som är den som vi funderar på ifall den är arbetstagare, då kan vi redan stryka det där och säga att nej, det här är en uppdragstagare i så fall. Nästa fråga är vem som leder och kontrollerar arbetet. Och då är det så att är man arbetstagare, då finns det en arbetsgivare som leder och kontrollerar arbetet. Så att jag har ju en arbetsgivare som sätter villkoren för mig. Ja, Växjö kommun är min arbetsgivare och sen så har jag ju såklart liksom via då utbildningsförvaltningen och hela vägen ner till nämnd förvaltning och sen så ja, min chef såklart också då, som leder och kontrollerar mitt arbete. Är man uppdragstagare så verkar man lite mer fritt i relation till den som har har köpt in uppdraget från den. Alltså det finns kanske ingen så tydlig person eller aktör som styr mitt arbete, utan jag får ett uppdrag med vissa givna ramar och sen så ska jag då liksom förhålla mig till de ramarna och arbeta inom de ramarna. Nästa fråga är arbetet omfattningsmässigt avgränsat eller varaktigt? Är det varaktigt så är det ofta fråga om en arbetstagarrelation. Alltså det här ska pågå över tid. Det är inte kopplat bara till ett visst liksom, projekt eller en viss tidsperiod. Det kan det vara. Det finns tidsbegränsade anställningar. De kommer vi jobba med längre fram i den här lektionsserien såklart. Att du kan anställas från det datumet till det datumet. Men det är ändå så här att det kanske inte är lika tydligt kopplat till någon form av uppdrag eller någon form av projekt eller så. Däremot är man uppdragstagare så är det avgränsat. Liksom, då börjar man här och så slutar man där. Eller man ska börja med det projektet och när det projektet är slut så är det slut. Liksom. Vem står för till exempel arbetsutrustning och lokal? Ja, är man arbetstagare så är det normalt sett arbetsgivaren som gör det. Så att min dator som jag spelar in lektionen på här nu, den tillhandahåller min arbetsgivare. Hade jag varit uppdragstagare så hade jag fått fixa det själv. Så där kan vara en sån här liten ledtråd. Om ni i ett case någon gång, ett problem ni ska lösa, får information om liksom att ja, men personen i fråga har med sig sin egen utrustning och så vidare. Då kan det vara någonting som talar för att det här kanske inte ska vara en arbetstagarrelation utan en uppdragstagarrelation. Då. Ska arbetet utföras personligen? Finns det alltså ett personligt arbetsskyldighet? Är man arbetstagare så finns det. Är man uppdragstagare så finns det inte det. Jag ska ta ett litet exempel då. Jag kan inte bestämma att jag inte ska gå på min lektion i eftermiddag och istället skicka min kompis. För jag är arbetstagare och jag är anställd för att utföra ett visst uppdrag. Och det här, eller jag är anställd för att liksom, inom ramen för det som min arbetsgivare, vi tar tillbaka här uppe, vem leder och kontrollerar arbetet. Min arbetsgivare har sagt att jag ska vara på lektionen i eftermiddag och hålla i den. Ja, då ska jag vara det. Jag kan inte skicka dit en kompis. Hade det varit så att jag var inhyrd som någon form av uppdragstagare. Alltså, vi behöver någon som kan komma och skruva upp lampor i taket under en period här. Vi ska sätta upp en jädra massa lampor tydligen. Ja, men då spelar det kanske inte så stor roll vem det är som kommer att göra det så länge det blir uppsatt. Liksom. Där finns då en skillnad mellan arbetstagare och uppdragstagare. En annan skillnad kan vara att arbetstagare oftast får ersättning för tid. Alltså att arbetsgivaren köper tid och tiden styr sedan arbetsgivaren. Vanligt för uppdragstagare är att man inte får betalt per tid utan per uppdrag. Men det ska sägas att det stämmer inte alltid, utan ibland som uppdragstagare så får man också betalt per tid såklart. Men det kan vara en viss sån vägledning att åtminstone kan man ju säga så här, att en arbetstagare får betalt per tid. Är det så att man får betalt per prestation, ja då ska det tendera att liksom, ja, det ska få oss att känna att det här är nog en uppdragstagar
relation. Och vem ansvarar för organisationen kring arbetet? Alltså helheten, styrningen, ledningen har vi varit inne lite grann på. Men hela uppifrån perspektivet, spindeln i nätet, sådär. Jo, är man en arbetstagare så är det arbetsgivaren som håller i det. Är man en uppdragstagare så är det ofta uppdragstagaren själv som håller i det här. Såklart på direktiv ifrån den som köper in tjänsten från uppdragstagaren, såklart. Alltså, det finns ju någon som har beställt det här uppdraget och den har ju såklart satt vissa organisatoriska liksom, förutsättningar. Men sen är det, ja, men är uppdragstagaren mer fri i relation till uppdraget än vad arbetstagaren är i relation till sin arbetsgivare. En snabb genomgång, en icke heltäckande genomgång heller, utan här finns det andra saker som kan styra, men lite vägledning av vad som är skillnaden på de här två begreppen. Och det som är viktigt att tänka på då är att för att den här lagen ska vara tillämplig så måste man då konstatera att det handlar om en arbetstagare i relation till sin arbetsgivare. Då bryter jag in här lite grann, ändrar lite format på bild och sådär, säkert ser lite konstigt ut kanske, men jag gjorde ett misstag i en inspelning som jag behöver gå in och korrigera lite grann, och det handlar om undantag ifrån lagens tillämpningsområde. Så här kommer en liten uppdatering av det. Jo, då har jag ju precis pratat om det här med när lagen är tillämplig, i vilka situationer som vi tillämpar lagens bestämmelser. Och väldigt ofta så finns det undantag ifrån lagars tillämpningsområde, och så även för lag om anställningsskydd. Och här kommer de som enligt lag om anställningsskydd undantas. Och jag börjar med de som undantas från lagen som helhet, och sen så kommer det några som undantas från stora väsentliga delar, men kanske inte riktigt alla delar. Men där, ja, jag kommer till det. Vi börjar med de som undantas från lagens tillämpningsområde som helhet då. Och då är det så att om jag jobbar i min arbetsgivares hem, då omfattas jag inte av de här bestämmelserna i den här lagen. Och det har ju att göra med att den här lagen skyddar arbetstagaren på ett sätt som ibland kan göra att, och det kan uppfattas som att balansen mellan arbetsgivare och arbetstagare är förskjuten till arbetstagarens fördel. Och det är också det som är syftet med en sån här skyddslag. Men att det blir lite känsligt när man har anställda som arbetar i sitt hem. Är det så att jag till exempel anställer en barnvakt och sen så är jag liksom inte riktigt nöjd, men jag tycker inte kemin funkar riktigt mellan mig och barnvakten och mellan barnen och barnvakten. Då kanske inte det är, som vi kommer att prata om i den här lektionsserien, sakliga skäl för att säga upp det anställningsavtalet. Men eftersom den här lagen då inte kommer att tillämpas på den anställningssituationen så behöver jag inte ha till exempel någon särskild motivering till varför jag väljer att avsluta anställningsförhållandet. Så den tycker jag kan kännas ganska rimlig, liksom att är det så att jag har en anställd som jobbar hemma hos mig, då ska jag ha större makt att bestämma över anställningsförhållandet och villkoren än vad jag hade haft om den här lagen hade tillämpats fullt ut. Samma sak gäller för de som är anställda i gymnasial lärlingsanställningar. Så att man går gymnasie med någon yrkesutbildning och har då som en del av det en lärlingsanställning. Sen är det så att det är fler som omfattas av de stora relevanta delarna. Till exempel om de här delarna som jag pratade om nyss med rätten att avsluta anställningsvillkoren eller anställningsavtalet via uppsägning eller avsked och sådär. Och turordning och allt sånt som jag kommer prata om i den här också. Stora väsentliga delar, jag skulle säga att de allra största och väsentligaste delarna av den här lagen är det då fler som undantas ifrån. Och de kommer här då. Är det så att man har någon form av arbetsledande ställning, företagsledande ställning eller som det står i lagen, eller därmed jämförlig ställning. Alltså att man på något sätt, man kanske är vd för ett bolag. Ja, då är man kanske i en position där det ska vara lite lättare för ett företag att till exempel göra sig av med mig om man inte tycker att det funkar riktigt. Då tycker man kanske att de reglerna om till exempel sakliga skäl för uppsägning inte riktigt fungerar. Och då vill man ha ett annat regelverk. Och det regelverket styrs då via det enskilda anställningsavtalet i väldigt hög utsträckning. Så att där kan man väl säga att det är väldigt sällan är synd om de här företagsledarna vad gäller
det här då att de kanske inte omfattas av samma anställningstrygghet, för de kanske har andra väldigt bra trygghetssystem som de skyddas av genom sina anställningsavtal då. Samma sak gäller om man tillhör arbetsgivarens familj, då omfattas man inte heller av den här lagen fullt ut, i alla fall inte i många väsentliga delar då. Det här ska sägas att vill ni se vilka delar som man undantas ifrån tillämpningsområdet, då får ni gärna gå in och titta på första paragrafen, för där står det. Och det, när man tittar på det så ser man att de allra flesta delar som jag kommer att prata om i den här lektionsserien, där undantas då de här ifrån tillämpningsområdet. Ja, men säg att jag jobbar på min pappas restaurang till exempel, och sen så behöver pappa säga upp två personer på grund av att det inte går så bra. Och då kanske han känner att nej, men jag vill ju ha kvar min son på restaurangen. Nu finns det bestämmelser som säger att det hade han kunnat faktiskt. Det kommer vi till längre fram här sen när vi pratar turordning. Men man kanske... Det kanske finns andra liksom situationer då man känner att det är lite extra känsligt det här när det är en inom familjen. Man kanske inte vill behöva ange vilka grunder, vilka skäl som man avslutar ett anställningsförhållande på, om det handlar om familjära, interna angelägenheter. Liksom. Så därför har man väl tyckt att det är viktigt att undanta då arbetstagare som tillhör arbetsgivarens familj från tillämpningsområdet på väldigt stora delar då av lagen. Och sen så är det en liten avslutande punkt där nere som jag inte har tittat så jättemycket på, men som handlar om till exempel, det finns flera situationer då, att man är anställd med så kallat särskilt anställningsstöd. Det vill säga att det inte är en ordinarie anställning enligt konstens alla regler, utan att här finns någon form av, det kanske är en jag kan inte det här så jättebra, men jag kan väl chansa lite och säga att det kanske var någon sån arbetsmarknadspolitisk åtgärd som man har blivit anställd på bidrag ifrån någon extern part, och sen så kanske det anställningsstödet upphör på något sätt, och då kanske man vill avsluta på ett sätt som inte är förenligt med den här lagen. Jag vet inte riktigt, jag kan inte supernoga den där sista. Så är det just det ni är ute efter, så får ni nog faktiskt gräva lite djupare i det på egen hand. Så att jag, som sagt, var jag bröt in här för att prata lite om undantagen då. Så tidigare så pratade jag om när lagen är tillämplig, och det här är då när lagen inte ska vara tillämplig, i alla fall inte i sin helhet. Så kommer jag snart gå vidare och prata om lite andra delar om vad det här är för typ av lag. Sista sliden i den här första introdelen. Där ska vi säga någonting kort om vad det här är för typ av lag. Och då ska jag säga att lagen är subsidiär och den är semidispositiv. Och då ska jag förklara lite snabbt vad de två begreppen betyder. Ja. Att en lag är subsidiär, det betyder att en annan lag eller förordning för den delen kan inskränka lagens bestämmelser. Det betyder alltså att om det finns en annan lag som på något sätt motsäger den här lagen, då gäller den andra lagen istället. Så den här lagen gäller bara om det inte finns en annan lag som säger något annat. Subsidiär, den är underordnad. Sub, tänk på ubåt på engelska, submarine, alltså den är ju undervattensbåt. Så sub betyder någonting som är liksom underordnat något annat. Lag om anställningsskydd är underordnad andra lagar. Och det här, hur ska vi se här? Just det. Den är, och det ska vi komma in på, att och det har jag redan hintat om, att det här är en skyddslag som skyddar arbetstagaren från arbetsgivaren. Och därför så finns det en huvudregel här, att den här lagen gäller och kan egentligen bara förändras om det blir bättre för arbetstagaren. Man kan alltså inte genom ett avtal med den enskilda arbetstagaren försämra villkoren i relation till den här lagen. Så om det är i den här lagen, som vi kommer märka, står att man har till exempel rätt till en viss uppsägningstid, ja, då kan man inte via ett enskilt anställningsavtal, min arbetsgivare och jag kan liksom inte komma överens om en annan regel för uppsägningstid. Om det blir sämre för mig i alla fall. Sen finns det undantag för när man kan göra det bättre. Och så.
Så huvudregeln är det ett avtal som försämrar villkoren för arbetstagaren i relation till de villkor man har i den här lagen, då är det avtalet ogiltigt. Men lagen är semidispositiv. Hade det bara stått så här, då hade man sagt att lagen är tvingande till arbetstagarens fördel. En tvingande lag är ju någonting som man inte kan avtala bort. En tvingande lag till någons fördel betyder att den är tvingande om det inte är så att det blir bättre för den som den skyddar. Men den här lagen är inte tvingande till arbetstagarens fördel som, ja, jo, vissa delar är det, men man brukar ändå säga att det här är i stora drag en semidispositiv lag. Och vad det då betyder, det är att jo, man kan göra avvikelser från den här lagen som faktiskt gör det sämre för arbetstagaren. Men då får man bara göra det på ett visst sätt. Det är bara en viss typ av avtal som man får använda sig av. Och den avtalstypen kallas för kollektivavtal. Och kollektivavtal sluts då mellan arbetsgivare och arbetstagarorganisation, fackföreningarna. Eller mellan facken och arbetstagarorganisationen, till exempel Svenskt Näringsliv. Då blir det ett kollektivavtal. Då gäller den för alla anslutna och i vissa fall faktiskt också för de som inte är anslutna på en arbetsplats. På en arbetsplats kan det finnas de som är anslutna till ett fack till exempel, men så finns det de som inte är det. Och då är det faktiskt så att i vissa fall så gäller de här kollektivavtalen även de som inte är fackligt anslutna. Nu sa jag vissa fall, jag tror att det faktiskt nästan alltid är så. Lite dumt jag snöade in på det, för jag har inget bra exempel på när det inte är så. Utan ta det som huvudregel att finns det ett kollektivavtal så gäller det för hela arbetsplatsen, oavsett om man är ansluten eller inte. Och det är så att man får då göra avtal, ingå avtal som gör lagen faktiskt sämre för arbetstagaren. Men de är bara giltiga om de är slutna då mellan arbetsmarknadens parter. Inte mellan mig som enskild arbetstagare och min arbetsgivare. Då det avtalet blir inte giltigt om det försämrar villkoren för mig. Men däremot så kan det då mellan parterna på arbetsmarknaden träffas kollektivavtal som gör att villkoren faktiskt blir sämre. Den är semidispositiv, semi nästan dispositiv. Alltså den är, och dispositiv betyder ju att parterna själva får disponera och bestämma över lagens bestämmelser. Och den här är då nästan dispositiv. Och det är då för att det finns en begränsning här hur de här avtalen får ingås. Okej, det var en introduktion om vad det här är för typ av lag och när den är tillämplig i lite förhastat och nedkortade drag kanske. Bra, sen ska vi gå vidare med massa regler då, vad den här lagen faktiskt reglerar. Det blir väl det som blir mer spännande, tänker jag.